Hej på er, idag är det jag som startar vloggen och jag har Rasmus med mig bakom kameran. Jag är här också, är jag. Här bredvid. Nej, mitt emot. Mitt emot, bredvid. Ja. Whatever. Ni har börjat älska när jag och Jocke jävlas med varandra och jag och Jocke har börjat älska det. Eller ja, i alla fall den som jävlas med den andra älskar det. Och det är precis vad vi ska göra med Jocke idag. Så jag är så jävla taggad på det här. Är du taggad? Nej, jag är rädd. Du är rädd? Jag är rädd. Jag är typ också lite rädd. Jockes älskade bil som det bara finns 500 av i världen. Lalalalalalalala. Ja, den ska bli stulen. Eller okej, den är stulen. Det är så här att jag lånade bilen igår för att ja, jag vill köra bilen lite då och öva på de här paddlarna så att Jocke blir stolt över mig. Sen råkade jag glömma bilnyckeln i bilen. Olåst. Två rånare, ja, eller Rasmus hans bror, har kommit hem till oss under natten och stulit Jockes älskade bil. Jocke tror att vi ska idag till hans gamla hoods, Vadstena, och liksom kolla på hans gamla skola och vi ska visa barnen det här och sådär. Men ja, jag tror att han kommer ändra sig ganska snabbt när han öppnar dörren och inser att vart fan är min bil? Alltså jag är skiträdd faktiskt. Ja, alltså... Han kommer bli så jävla arg. Okej, vi åker hem, jag tror att han börjar bli färdig. Ja. Ska vi köra eller? Ja, jag är redo. Men vi kör in på här då. Mm. Och sen förklarar att vi ska dra till Vadstena. Ja. Här inne. Ja. Är ni redo? Ska vi se vart pappa gick i skolan? Vi har försökt i lagen. Ska vi köra intro? Mm. Då städar jag först. Mm. Ja, men det där kan vi ta när jag kommer hem. Ja. Hej! Hej och välkomna till en ny video. Hej på er! Hej hej! Jag vet inte varför det är lack på idag, men... Men det är väl trevligt? Det har blivit mycket lack nu. Ja. 25 grader och lack. Ja. Det känns som om det är något skumt. Vill man ha rövsvett så vill man... Men i alla fall, idag ska jag visa, eller vi, du vet ju. Ja. Vart jag gick i skolan, vilket hus jag bodde i och sånt. Mm. Så att de får en... Luna Bella har ju varit med tidigare när vi har visat. Ja, hon var väldigt liten. Ja, så pass liten att hon inte ens visste vart vi var. Ja. Du ska få se huset pappa bodde i när han var liten. Är det fint där? Ja, det är jättefint. I alla fall där jag bodde när jag var liten. Pratar vi där jag bodde när jag var 20. Inte lika fint. Då bor det människor som har lite jobbigt i livet. Kul. Jag är glad att ni är med i alla fall. Det brukar väcka lite dåliga minnen. Så då är jag glad att ni är med. För ni är bara bra minnen. Är ni försiktiga? Men inte varje gång. Okej. Okay. Nej, men inte du också kommer. Här, in i bilen. Nej, inte. Kom här. Nu är det in i bilen som gäller. Nu kommer han bli så här ledsam med alla. Det blir mycket dåliga minnen också. Fast jag tror det är bra med sin familj då. Ja, sin lilla trygga spot. Ja, jag hade nog varit skitdålig på riktigt om jag hade åkt ensam. Nej. Jag gillar verkligen inte att vara där egentligen. Men man får ju tänka på att man har bra minnen nu. Var är min bil? Va? Var är min bil? What the fuck? Var är min bil? Den som står här? Var är bilen? Den stod inte här när jag körde i alla fall. Var den borta då? Den sa jag inte sett den idag i alla fall. Plocka fram var bilen. Den... Plocka fram bilen. Men vad fan skulle jag ha gjort? Ja, men plocka fram bilen. Jag är inte dum i huvudet. Plocka fram bilen. Men hur ska jag... För att du hade den sist igår. Vart är bilen?
Du hade bilen igår. Jag hade inte sist. Ska vi gå in på telefonen och kolla? Här igår så frågade du mig om du kan köra bilen. Ja, jag skulle köra pappa. Ja, precis. Och efter det har inte jag... Och efter det har inte jag rört bilen. Vart är bilen? Men jo, för jag sa till dig, jag lämnar nyckeln i bilen ifall du ska ha den. Då har du absolut... Sluta dumma dig. Nu vet jag att du dummar dig. Ta fram bilen. Jag har inte bilen. Ta fram bilen. Vad skulle du ha gjort med den? Ta fram bilen. Jag har ingen bil. Vart har du ställt den? Här ställde jag den. Du ser ju till och med efter här att den har stått där. Ja, för att den har stått här jätte... Jag sa ju till dig, jag lämnar nyckeln i bilen ifall du ska ut och köra någonting. Snälla, lilla vän. Jag är inte dum i huvudet. Jag fattar att du har tagit bilen och ställt någon annanstans. Jag har inte tagit bilen. Så vart är bilen? Kolla i kamerorna då. Jag har inte tagit den. Kan ni inte plocka fram den? Men jag har, jag har ingenting med din bil. Det kommer ta 100 år att sitta och kolla igenom. Jag har faktiskt ingenting med det här att göra. Har du inte lånat ut den till någon? Du kan inte, vem har den andra nyckeln? Men kan du sluta dumma dig? Det är fan såklart jag inte lånat ut den till någon. Jag lånade ut den till dig. Ja. Alltså du kommer göra mig arg på riktigt snart. Och jag vill inte bli där när barnen är i närheten. Plocka fram bilen. Ja. Ja. Överbaket vet du det, spelar in hela tiden. Vad sa du? Överbaket spelar in hela tiden, eller hur? Ja. Ja. För bilen, min bil är borta. Va? Ja. Men jag tror att det är Jonna som håller på att dumma sig. Nej, det är inte jag. Du prankar mig nu. Nej, jag prankar inte jag dig. Jag har inte gjort det. Jonna? Ja? Var är bilen? Jag vet inte. Jo, du vet vad den är. Nej, jag la nyckeln i bilen. Jag hade den igår, så la jag nyckeln i bilen, så sa jag till Jocke. Men varför skulle du lägga nyckeln i bilen? För att jag sa till dig, jag lägger nyckeln i bilen ifall du ska ha den. För jag trodde att du skulle åka. Det är det mest efterblivna jag hört i hela mitt Men du lägger alltid min bilnyckel i, du lägger Picasso-nyckeln i Picasso. Ja, hör du eller? Det gör ju du jämt. Det du gör nu sitter och du, det är som att jämföra fucking jävla engångsrak hyvel med en Rolex-klocka. Ja, Rolex-klockan kan du inte raka dig med ifall du behöver raka dig. Kan du försöka kolla över baket om den försvann? Och hjälpa mig. Jag börjar efter 03 och du börjar innan 03. Okej. Hej. Harry, nu kommer en bil. Du går ner där. Ska jag ringa polisen? Mamma. Nej, du ska plocka fram bilen. Jag har inte bilen. Jag går in och ringer polisen. Försäkringen då? Försäkringen? Försäkringen. Luna, väl, vill ni bara gå in så får jag prata med mamma lite. Försäkringen, ja. Hej, min bil är stulen. Jaha, hur gick det till då? Krossade de rutan och tjuvkopplade den? Nej, den var öppen och nyckeln låg i bilen! Jaha! Ja, du får inga försäkringspengar överhuvudtaget! Nej, fasen vad otur! Jag trodde att försäkringen gällde när man lade nycklarna framme. Plocka fram bilen nu. Hallå! Hej! Hej, vill du ha en kram? Kom då! Då ska vi kramas. Åh, du ser på plåster. Mm. Jag fick ont där och klagit mig på kicket och klagit mig på låtsaster. Ja, du. Ha? Du är alltid ärlig och säger sanningen. Mm. Har du hört någonting om pappas bil? Jag har kanske sett den där, men nu är den borta där. Nu är den. Vem kan ha tagit den, tror du? Har du hört någonting? Jag kom och mamma lämnade någon ganska innan hon kom hit. Mhm, det gjorde hon. Okej. Så mamma har varit och lämnat den där bilen någonstans? Du, vår dotter berättade att du har varit och lämnat bilen någonstans. Titta! Nej. Titta! Oj. Vad är den? Nej, jag har inte lämnat. Varför tror du det? Vad är den? Varför tror du att jag har gjort det? Kom Lennis. Så pratar vi utan mamma. Då var det så här. Hur vet du att mamma åkte och lämnat den någon annanstans då? Hon vill inte ha den.
Okej. För hon lämnar den. För att hon gillar inte bilen? Nej. Okej, det kan vara lite livlig fantasi som talar här nu. Jag tror inte mamma hade åkt och ställt pappas bil för att hon inte ville ha den. Då tror jag det är för att hon skojar lite med pappa. Och det är den. Ja, det undrar jag också. Daniel håller på och kolla på övervakningskameran nu. Du, har mamma verkligen åkt och lämnat bilen någonstans? Jag vet inte. Du vet inte? Hallå? Du, kan du få ringa polisen? Va? De har tagit bilen. Vem? Vad i helvete? Vadå tjuvar? Han ljuger. Är du med på det här också? Vadå tjuvar? Vad för tjuvar? Du måste ring polisen. Är du seriös? När var det då? Varför? Hur såg de ut? Vad gjorde de? Hur många? En timme bort den där jävla kameran. Jocke? Och så dör min mobil, får jag ringa dem igen någonting. Men då måste du ju gå på försäkringen. Käften, Jonna. Håll käften på riktigt alltså. Men det gör det väl stöld? Inte om nyckeln ligger i bilen och bilen är olåst. Och så svar, alltså. Det är ju bra om man, alltså. Ja? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Det är du som inte svarar. Du måste ringa polisen, Jocke. Ja, men alltså. Kan du förklara? Ja? Jag bara dörren åker därifrån. Va? Ja. De har inte tagit sönder rutan. Jag vet inte, jag kan inte se så långt ifrån. Två personer som öppnat dörren och bara åker. Ja, jag tror inte de har slagit sönder rutan om de har öppnat dörren. Herregud. Ja, jag vet. Hon har på riktigt lagt nycklarna i bilen. Och inte låst. Försäkringen gäller inte heller. Nej, det sa jag också. Ja, vi hörs sen. Jag hade kallat det 1000 olika grejer om barnen inte var här. Alltså, på riktigt alltså. Are you stupid? Men hur kan What is wrong with you? Men jag har ju lagt på mig. Då kan du väl inte vara så bitter? På riktigt, är det något fel på dig? Jag ber om ursäkt, jag vet inte vad jag mer ska säga. Ber om ursäkt. Men alltså, vad ska jag säga? Jag tycker inte din ursäkt är sådär jättegenuin och bara jag har lök på mig. Ja, men då är det lugnt att du tappar bort en bil för 6 miljoner. Det är superlugnt. Som inte försäkring gäller på. Jag visste inte. Du fattar, vi kommer ju bli kända som Sveriges dummaste par. Alltså, jag tror ingen i Sveriges historia som har tappat bort en bil för 6 miljoner. Vi nycklarna tappar inte bort det. Jo, det kan man fan nog säga att vi har gjort alltså. Jag kan säga så här, aldrig har det känts som en evighet att få igång mobilen. Men det här är väl en snabbladdare eller? Ja, jag har fått tidkod av Daniel. Vad är det? Har du sett videon eller? Ja, jag har fått vilken tid då. Alltså, det är barn! Alltså, det är snorungar! Vad säger jag? Nej, men vad fan? Det här är ju barn! Fan! Det här är ju barn! Ja, det är inte ens en liga. Här, dörren är öppen. Ja, de går rakt in bara. Ja. Vad fan i helvete. Jag vågar inte filma så mycket alltså. Jag är rädd. Jag är skiträdd. Han är skitarg. Jag vågar inte filma han. Jag blir så här helt paranoid. Så att man blir helt still. Hallå! Va? Mm. Ska vi titta här? Ser du så att bilen är låst? Nej, det var den verkligen inte. Mm. Och det är barn, det är typ snorungar. Nej, det tycker jag inte det verkar från.
Ja, men det är ingen jävla liga ser du ju för fan. Jag tycker alltså ganska... Alltså, jag, De ser inte ut som proffs i alla fall. Nej, det ser inte ut som Rasmus säger, som någon liga som snor lyxbilar. Det ser ut som fucking jävla luffare. Men jag tror att... Är det inte det som är meningen då? Att de... Grattis! Två korkade jävla idioter lyckades sno en bil för 6 miljoner. Du borde dubbelkollat om en valåt innan du vill ha. Försvinn, på riktigt alltså. Gå, försvinn. Men jag tänker, men ska jag testa ringa försäkringsbolaget och se vad han säger? Eller? Eller polisen ifall det är liksom... Ja, polisen kan du få ringa, så kan du berätta hur jävla dum du... How stupid you are. Ja. Klantigt skulle jag säga. Ta ner kameran, alltså... Mamma! Du och jag går ut och pratar. Rasmus har varit här. Jag vill ha ett riktigt! Det är mer än klantigt därför. Alltså... Alla kan absolut göra misstag, men det känns inte som att du riktigt tar ansvar för misstaget. Nej, det känns som att du bara står fucking dummar dig. Nej. Konstigt att jag tror att du driver när du beter dig helt... Alltså jag kan inte ens beskriva i ord alltså på riktigt. Det var kanske inte det smartaste jag gjort. Jag håller med. Jag kommer inte göra om det. Nej, för jag kommer aldrig förmodligen ha råd med... Alltså hör du vad du står och säger? Jag ber om ursäkt, men du var liksom inte... Jag tycker ändå att du borde kolla till dig innan du gick och la dig. Det är ändå din bil. Du lämnade min bil, min Picasso, lämnade du åt helvete. Utan soffa, nyckeln var i, den var ja. Ingen vill sno den där bilen. Det är ingen som tar den där bilen frivilligt, för den kostar bara pengar. Det är ingen vinst att ta den. Det är en jävla nyklott att ta den där jävla bilen. Men det är inte så att du kommer... Absolut. Jag köper delat att det är en principgrej. Jag ska absolut inte lägga in nyckeln där. Och du ska inte lägga kvar nyckeln i min. Jag köper principgrejen. Mm. Att i principgrunden så är det samma sak. Mm. Men jag tänker också att folk vet ju att det är din bil. Så att den kan inte liksom... De kan ju inte sälja den. Det finns ju bara få antal. Nej, den står väl utbrunnen någonstans. Nej. Men så du då bara... går vi ju på försäkringen. Nej, det gör det fortfarande inte. Jo, för att vi ser du vad det är för typet av människor? Det här ser inte ut som människor som fraktar iväg båten och säljer till något annat land. Det här ser ut som två fucking jävla pissluffare, två snorungar. Som förmodligen har kul, kört omkring lite, dumpat den i en fucking jävla dik och tänt på den. Helt sjukt att du inte hörde att den åkte då. Men du var väl också hemma? Ja, men... Han drog nu. Stack han? Ja, stack. Nej. Nu får du fan säga nu, för jag är fan rädd. Jag vågar inte. Vad gör du? Jag vill på riktigt inte vara med dig. Va? Jag vill på riktigt inte vara med dig. Och sen, vad ska polisen göra? Jag vet inte. Det polisen gör, fångar tjuvar. Ja, de gör väl för fan ingenting i det här jävla landet. Hur många polisanmälningar vi gjort? Ja. Ja. Hur många gånger har det lett till någon? När bilar är repade, förstörda, skadegörelse hemma, inbrott. Har det hjälpt någonting? Ja. Han kommer krascha min bil nu. Kan du säga att prank? Jag vågar inte. Jag är rädd. Du bara kryddar ju på. Fan, det är som att kasta ved på elden för helvete. Bensin på elden. Ja, bensin heter det. Kan du komma hem ett tag? Nej, du kan inte. Jo, jag tror att jag har löst det. Nej, det har du inte. Jo. Men snälla. Jo, polisen ringde. Jag vill på riktigt inte prata mer med dig idag. Polisen ringde och de har hittat bilen. Du måste fatta att jag är jättearg. Ja, men de har hittat bilen. Jag pratar med polisen nu och de har hittat bilen. Kan du komma hem? Vart någonstans åker jag dit direkt? De skulle komma hit och prata. Polisen? Ja. När? Hon är ärlig faktiskt. De skulle komma nu om typ 5 minuter. Ja, men då har ju bilen brunnit upp eller någonting. Jag vet inte, du får komma hit. Vi vet lika mycket som... Herre min jävla gud alltså. Ja. Ja, det var nog bra.
Nej, det känns som att jag gjorde allting ännu värre nu. Det här kom far åt skogen! Alltså, hur svårt ska det vara bara? Vet du vad? Det är bilen som har tagit bilen, fuck off! Oj, oj, där åkte han in i muren igen. De har hittat tjuvarna. Du fattar ju att någonting har hänt på bilen. När de kommer hem och pratar med folk, det är typ när folk har dött. Det är då man knackar på. Har tjuvarna dött? Om de vill komma hit och prata med mig är det förmodligen för att bilen är totalt kvaddad. Annars har de sagt, du, det är ingen fara, vi hittar bilen här. Åker man hem till någon och pratar med någon så betyder det inte att det är någonting bra i alla fall. Det fattar du väl själv? Men John har något att berätta. Säg nu då. Men jag fattar. Det var han! Nej. Det var han! Peka inte på mig! Nej, lägg av, peka inte på mig! Det var han! Det gick längre än vad vi trodde. Det var inte med meningen. Faktiskt, det var Jonas fel. Förlåt. Gå in och be om ursäkt till barnen först och främst som trodde att de skulle få åka och äta glass. Nej, men glass kan jag fixa. Ja. Ja, där kan jag fixa. Jag ber om ursäkt. Det gick lite överstyr. Vart är bilen? Jonna, på riktigt, om du vill på riktigt. Den står där borta. Du får följa med. Ja. Men hämta nyckeln då. Har du sågspån i huvudet eller? Du, mig behöver ni inte be om ursäkt till. Jag sa ju att det var nej från början, så då hade jag ju rätt. Fast jag var inte med. Nej, men jag sa ju. Eller jag var de luffarna som snodde bilen. Ja, grattis, det ser ut som en luffare. Men var det mer då? Min bror. Bossan. Aj, natt. Ja. Vart är bilen nu då? Ja, Borberg. Jag ska inte våna om alla är stulen på riktigt. Fan, du kör! Kan du köra lite lugnare? Så, ja, det är din bil. Ja, kör du hem den här. Ja. Vad? Är den öppen? Oh, yeah. Kolla inte på mig för helvete. Alltså, är ni efterblivna eller? Alltså, är ni efterblivna? Det där är jag. Kolla inte på mig! Varför får jag få skiten? Ja, ge mig skiten bara. Ja. Jag borde ju verkligen bygga garage alltså. Ja. Det var ju en liten tankeställare kanske. Ja. Var Daniel med på det? Nej. Nej, då borde ni verkligen be om ursäkt till honom. Han är på semester i Dubai. Kolla inte på mig! Det är Jonna som ska be om ursäkt. Nej, och har han ringt till polisen på riktigt så får ju ni alltså... Vad? Säg inte ni! Jo, säg Jonna! Det är inte ni. Alltså. Nej, jag är inte med på det! Jag är bara tjuven. Nej, lägg av! Det är hans bil! De förtjänar att få skrika bäst som vill. Har du sagt till Daniel? Just det. Ja. Alltså, det är så jävla ogenomtänkt på alla sätt som existerar. Kanske inte mitt smartaste drag. Men... ja. Och sen, det sista. Den var ju olåst där uppe på riktigt. Nej, det var den inte. Jo, det var den. Nej, jo, det var den faktiskt. Det var den. Nej, jag, nej, inte en chans. Jo, det är det fortfarande ditt. Vi har det på film. Men, ja, och jag vet att jag låser den. För att nej, vi har på klippbild att jag låser den. Nej. Nej, då tryckte du på fel knapp att du låste upp istället. Då blinkade det också, vet du. Mm. Den var olåst. Det var den. Ja, okej. Jag tror att ni jävla som mig. Nej, det gör vi faktiskt inte. Nej, det gör vi faktiskt inte. Jag tror det. Be om ursäkt nu då. Ja, men jag har ju bett om ursäkt. Så löser du en fin överraskning till barnen för att du förstörde deras dag. Och min dag. Ja. Mm. Vi ses snart igen. Hej alla! Det är bra. Thank you.